Hjärtligt välkomna kära publik till Smask 2019. Jag heter Jakob Gustafsson och en av årets producenter. Men tiden är knapp. Nu trycker jag på knappen. Kvällens dirigent, Jakob Aspenström. Thank you.
Kvällens konferensierer, Filip Wester och Kasper Hellström. Välkomna till kvällens föreställning. Slagertävlingen som är ni, med klädbyten och dans och komisk elegans, men bäst av allt vår taggade publik. Och oss vi får dansmansorkestern under ledning av vår dirigent. Riktigt smaskig kör, nu tycker jag vi kör. Slagertävlingen har återvänt. Smask, en lyckad slagerkväll. Smask, med en och annan skräll. För middragen är klara, vi ska slagen nu bevara. Smask, en lyckad slagerkväll. För vilka ska det bli? Det avgör faktiskt ni. Så rösta tills mobilen blir oval. Smask, en lyckad slager kväll. Smask, med en och annan skräll. För bidragen är klara, vi ska slagen nu bevara. Smask, en lyckad slager kväll. Kära publik till Smask 2019. Låt oss presentera kvällens bidrag. Bidrag nummer ett, disco. Och bidrag nummer två, jag tar ett bad. Bidrag nummer tre, livets grej. Och bidrag nummer fyra, stressigt liv. Bidrag nummer fem, Kalmarunionen reunion. Och bidrag nummer sex, vart är din dildo? Bidrag nummer sju, saftkalas. Och
bidrag nummer 8, min tur! Smask, en lyckad slagerkväll. Smask, med en och annan skräll. Allt har eskalerat och vår budget havererat. Smask, en lyckad slagerkväll. En lyckad slagerkväll. Varmt välkomna till Smask 2019! Sitter ni bra? Ser ni bra? Hör ni bra? Mår ni bra? Är ni taggade på slager? Har ni betalt era räkningar än? Ja, det är ju ändå några dagar kvar så att ni hinner. Mitt namn är Filip och jag hoppas att ni skåningar kommer förstå vad jag säger här ikväll. För jag är nämligen från Götlaborg. Härligt att se några göteborgare i publiken. Okej, men jag heter Kasper. Och som ni hör så är jag ju skånsk. Kommer från en liten håla som heter Ormanäs. Är det någon här ikväll därifrån? Ja, det var ni alla fem faktiskt. Det är alltså vi två. Precis. Det är ja, det är det. Det är vi två som ska leda er genom denna slagertävling. Och även ikväll har vi den stora äran att få vara på Malmö Live! Egentligen skulle årets smask äga rum på Malmö Arena. Men av naturliga skäl kunde vi inte byta lokal med Malmös ishockeylag Red Hawks. Du, Filip, it was not so easy. Kasper, han försöker på sig göteborgare. Bra Kasper, tack härligt. Tack för det. Och det är, i en sån här stor konsertlokal så råder ju faktiskt vissa säkerhetsbestämmelser. Och de tänkte jag dra nu. Fotografering, filmning är helt tillåten. Det kommer förekomma mobiler här på scen. Så var säkra på att stänga av ljudet på era egna så ni inte blir uppringda och hamnar mitt i ett bidrag. Ja, men du Kasper, är inte detta lite väl onödig information? Det räcker väl att ta det viktigaste? Ja, det är väl nödutgångarna i sådana fall. Ja, ta dem. Ni som sitter på udda rad med jämnt stolsnummer, ska vi en nödsituation bege er till? Nej, det där... Okej. Men ta du det då, Filip. Det är lite krångligt. Ja. Jag gör det lite enklare. Ja. Maestro. En nödutgång ifall något skulle hända. En nödutgång så att ni ej blir brända. För ni vet väl att måndag, tisdag, onsdag, ja hela veckan ut, ska ni gå till närmsta utgång ifall ni hör ett tjut. Take it Kasper! För röken den är giftig och elden den är varm. Så nu vet ni vad som gäller ifall ni hör ett larm. Så uppsök väldigt snabbt en nödutgång ifall något skulle hända. En nödutgång, sen kan ni återvända. Och det kan hända. Men ni ska veta att ingen el kan stoppa oss. Ja, och för att förtydliga så har vi alltså nödutgångarna längst bak i salen på båda sidor. Båda sidor om scenen. Och för er i orkestern så är det bakom er på båda sidor. Ja, men det var ju det jag sa. Jo, men ja, i alla fall. Nu när vi har koll på säkerheten så tycker jag vi ska fokusera på varför vi egentligen här ikväll, nämligen slagertävlingen vi alla väntat på. Smask 2019!
SMASK står för Sveriges Musikakademikers Song Contest. Ja, vi stavar contest med K och Å. Precis som Kasper med K. Ja, det är faktiskt rätt. Ja. Man skulle kunna säga att SMASK är musikhögskolornas svar på Melodifestivalen. Och vi är för övrigt väldigt glada att ni valde att komma just hit ikväll istället för att titta på Mellos deltävling. Men den kan ni bara se på play imorgon. Till skillnad från Mello så har SMASK schlagerandan kvar. Och det bästa av allt, om ni frågar mig, det är att all musik ikväll framförs live! Och det görs utav vår fantastiska orkester och kör under ledning av Jakob Aspenström! Och utöver vår stora orkester och alla andra som ni kommer se här på scen ikväll så är det ett stort antal medverkande som jobbar bakom, bredvid, under och även över scenen. Och gemensamt för alla dessa är att de är studenter på Musikhögskolan i Malmö. I höstas skickades det in 137 bidrag och 8 stycken valdes ut av en jury. Dessa 8 bidrag ska ikväll tävla om 2 platser i den stora riksfinalen. Som i år äger rum i Stockholm. Ja. Reglerna för att tävla i SMASK är väldigt enkla. Bidraget ska vara på svenska men får innehålla enstaka ord från andra språk. Bidraget ska vara max 3 minuter. Bidraget får ej vara framfört tidigare. Och bidraget ska innehålla minst en tonartsförändring. Det vanligaste är ju en höjning, men det förekommer även sänkningar. Statistiskt sett har det höjts flest gånger. Det har kommit fler höjningar. Men du Filip, det är en sak jag inte förstår. Alltså? Vad är det där du kallar höjning? Jag hänger inte riktigt med. Det är det här som kallas höjning. Hängde du med på det? Nej. Alltså jag är inte helt säker ändå. Jakob, är du med på noterna här? Nej. Mm. Hängde ni med publiken? Vi kanske ska visa Kasper och Jakob vad en höjning egentligen är. Vi tar det hela en gång till. Vad är det där du kallar höjning? Jag hänger inte riktigt med. Det är det här som kallas höjning. Vi uträttat det. Fint, fint. Nu tror jag är med nu faktiskt. Härligt. Men Filip, kan inte du förklara för oss här hur kvällens vinnare och andra koras? Ja, det är nämligen så här att ute bland er i publiken så sitter det ett antal personer som representerar 7 stycken jurygrupper. Och dessa jurygrupper har i uppgift att titta lite närmare på och bedöma de tävlande bidragen utifrån 5 smaskiga kriterier. Schlagergenrens bevarande. Utnyttjande av genrens klischéer i text, musik och arrangemang. Utnyttjande av orkesterns möjligheter. Showens underhållningsvärde. Och till sist tonartsförändringens karaktär. Men du, Filip, om jag får bara rätta dig lite snabbt så yep. Har vi faktiskt en 8:e jurygrupp ikväll. Nämligen ni i publiken! Och det är faktiskt så att ni är den viktigaste av alla jurygrupperna för era röster ger dubbelt så många poäng. Och slussarna öppnar efter första aktens slut och ni röstar genom att skicka ett sms
med texten Smask Malmö mellanslag bidragets startnummer till 72456. SMS:et kostar 5 kronor. Precis. Och sen så får ni inte lov att glömma att ladda ner vår app, Mellanappen. Vi har i och med årets föreställning lagt en stor, stor del av vår budget på att utveckla den. Så ladda gärna ner den. Men det får ni göra i pausen, för nu har vi en tävling att se fram emot, eller hur? Och som vi sa förut så får ni gärna fotografera och då får ni väldigt gärna använda vår hashtag SmaskMalmö19. Och med det sagt så återstår det bara för oss att säga... Nu kör vi! Vi är Alcazol. Nu är det som så här att det här är ingen vanlig intervju. Utan ni ska göra en utmaning samtidigt som vi ställer frågorna. Vi vill här att ta så mycket. Hälsar. Hälsar. Ja, det rinner ut här, Alexander. Hallå? Ja, rinner du här? Ja, jag rinner här. Ja, rinner. Ja, det rinner jättebra. Nej! Ja, jag rinner här. Nej! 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 Det rinner så eld. Eld. Hjärta. Hjärta. Ja! Ja! Jag rinner här. Ja! Jag rinner här. Vi har lite vatten och kakor här. Är det någon som är sugen? Ah, ja. Ett rön. Skål. Vatten är. Oj, oj. Aj. Ja. Ja. Smakar det bra? Ja. Jag vet inte riktigt hur det här. Ja, jag är här. Friskt källvatten. Sika. Ska jag sika då? Sika! Skrika! Sika! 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 Det är landet i skolan, det är landet att det är där jag kan. Bidrag nummer ett. Disco, text och musik, Sara Rosander och Julia Sassersson. Arrangemang, Marcus Julander. Plats på scen för Alcazol. Varje dag är den andra lik. Skruvar en skruv och slår in en spik. Står där din i cirkeln så. Inte konstigt, jag känner mig låg. Jobbar varje dag från 7 till 5. Tänker, när får vi gå hem? Vi har hittat någonting som är bättre än swing. Som ger vardagen extra bling. Det är disco som ger livet extra glans. Disco sätter oss alla i trans. Disco ger livet mening igen. Nu vill vi aldrig gå hem. Kanske
heter Carola av Ladda. Det här är ingen vanlig intervju. Nej. Du ska ha hörlurar på dig med schlagerlåtar samtidigt som du ställer frågorna. Ja, du vet, vi har precis tagit ett barn här. Är det ett problem? Alltså det kan ju bli lite helt, men jag hoppas det är lugnt. Ja, men det har jag varit med om. Är du stark? Va? Nu kör vi igång! Jag hör inte vad du säger. Det är svårt att hålla en deppig karaktär när det är kul liksom. Ja. Jag tror det var när jag var i Hamburg på den här badfestivalen. Men jag är inte säker. Tre gånger. Smask är bäst i hela världen, för vi bevarar slagen. Jag vill flyga högre, en gång till högre. Bra, jättebra, du satte den! Ja, nej, jag vet inte. The history book on the shelf is always repeating itself. Waterloo, promise to love you forevermore. Vi ska bada nakna på Sergels torg och leva livet utan sorg. Bidrag nummer 2. Jag tar ett bad. Text och musik, Julia Eriksson och Ludvig Samuelsson. Arrangemang, Johan Stäckman. Plats på scen för Carola av Lödder. Jag tar ett bad. Skrubbar hela kroppen ren. Försöker slappna av. Det tar ett tag. Sen känner jag mig hel igen. Problemen är som väck. Jag tar ett bad. Jag kvar. Och vi ska ha barn. Ja!
Tack till Jag tar ett bad. Och det är så här att ikväll så har vi en smaskkommentator på plats som sitter och kommenterar live allt som händer live här på Malmö live. I vår livesändning som ni hittar i mellanappen Live Edition. Ja. Var är du någonstans? Hallå. Ja, hallå. Hallå. Tjena. Tjena killar. Hej då. Ja, hej. Hej. Men vi ser dig knappt där. Kan du inte ställa dig upp? Alltså jag kan försöka. Ska se. Jag kan hoppa lite. Oj. Tjena. Hej. Hej. Ja, funkar det här? Ser ni mig nu? Ja. Hur har du det där uppe? Ja. Härligt. Eller frågar ni någonting eller? Hur har du det där uppe? Ja. Bra här. Det är lite varmt här uppe faktiskt. Men annars är det bra. Mm. Oh. Är det många som tittar på vår livesändning ikväll? På livesändningen? Låt mig tänka. En, två, tre personer har det varit hittills. Ungefär. Okej. Okay. Ja. Men har du sett något utmärkande ikväll på scen? Ja. Massvis med grejer måste jag ändå säga, men den första saken som jag kommer att tänka på, det är ju att att ni är ju så himla söta, ni två. Ja, ja. Eller hur, publiken? Ja, ja. Och just det, och orkestern, jättebra. Och bidragen, också jättebra. De som har varit hittills. Ja. Ja. Hur många bidrag har du sett då? Jag har nog sett, jag vet inte, jag har inte hållit räkningen riktigt, faktiskt. Men du är nöjd i alla fall? Ja. Fem. Fem? Nej, ja, jag tror det. Har du sett fem? Eller, ja alltså, det beror på, menar du liksom på genrepet eller menar du nu? Vi menar nu. Ja, ja. Vi går vidare istället. Ja, det får vi nu göra. Ja. Ja. Vi återkommer till dig sen. Ja, ja. Okej. Okay. Hej, tack. Och nu, kära publik, har det blivit dags för bidrag nummer tre. Livets grej! Hej, välkommen hit! Du kan slå ner här. Åh, tackar. Mitt namn är ju Silverus Tate och jag är här med ett meddelande. Det är som så här att det här är ingen vanlig intervju. Nej. Nej, du kommer få göra en utmaning samtidigt som vi ställer frågorna. Okej, okay. Ja. Spännande. Din utmaning, det är... Om du fick beskriva det du brinner mest för i livet med en ganska lång mening, vad skulle du säga då? Jag brinner mest här. Jul. Att... Det finns så jättemycket saker i världen som folk anser vara trasiga och som folk anser inte går att höra upp igen. Men det finns ingenting som inte går att fixa. Det bästa med svast är helheten. Just det, vi glömde fråga innan du kom. Vi har lite kakor och lite vatten. Är det lite stort? Varsågod att ta här. Oj. Var det gott? Oh, ja. Det sista jag gör. Är att titta mig själv i spegeln och säga, Sirius, du är bra. Jag kan klara mig själv, kan gå ut när jag kan höra henne jag vill. Se en skräckning och sen kan jag höra igen utan dig sett in till. Bidrag nummer tre. Livets grej. Text. Alice Lidberg och Alexander Börjesjö. Musik, Alexander Börjesjö. Arrangemang, Molly Andersson och Alexander Börjesjö.
Plats på scen för Silverus Tape och Klisterbandet. Min kostym har fått en fläck. Någon har punkterat mina däck. Allt som kan gå sönder går visst sönder idag. Jag har spräckt min kameras lins, rivit upp ett hål i mina jeans. Men jag håller huvudet kallt och vet att allt kan lagas. I vårt uppkort så finns du alltid där. Som är mistress. Din utmaning är att du ska lyssna på musik samtidigt som vi ställer alla frågorna. Okej. Jag ska, ja. Det här. Hör du någonting? Hör du? Jättebra. Hör du oss? Om Spice Girls kommer tillbaka. Nej, om jag kommer till Smask. Hur det känns? Ah, ja, jättebra. Säger du något nu? Nej. Om du fick beskriva det du brinner mest för i livet med tre ord, vad skulle det vara? Det är långa frågor det här. Med tre ord, vad skulle det vara? Beskriva med tre ord! Åh, glitter, glamour, deluxe! Ingenting kan hindra mig. Sjunger du nu också? Ja. I mitt hjärta. Fångad av en stormvind. Stormvind, fångad av en stormvind. Ja! Vad är det bästa med Smask? Vad är det bästa med Smask? Det är ju att få så mycket glitter i ögonen.
Ja, jag vill leva la dolce vita, wow. Jag vill leva la dolce vita, wow. Jag vill bada i champagne, min vän, på resan genom gryningen. Bidrag nummer 4. Stressigt liv. Text och musik. Sonja Spiska Enebjörn och Erik Valdemar Sköld. Arrangemang. Erik Valdemar Sköld. Plats på scen för Miss Stress and the Het Stars. Stort tack till Stressigt liv! Och nu är det så här att min kära kollega Filip har transporterats ut i publiken för att göra lite småintervjuer. Så över till dig, Filip. Tack så mycket för det, kära Kasper. Nu sitter jag ute i publiken med en herre här. Hej, vad heter du? Jan. Var kommer du ifrån? Malmö. Från Malmö! Är det första gången du är på Smask? Andra, härligt. Varför kommer det sig att du kommer hit ännu ett år? Ja, så du tyckte var bra förra gången, så det är lika bra nu. Härligt att höra. Vad tycker du har varit bäst med kvällen hittills? Ja, var lika bra, alla. Allt var lika bra. En applåd för det! Flytta mig vidare här.
Här sitter jag med en härlig kvinna. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Barbara. Och var är du ifrån? Skanör. Skanör! Härligt. Kommer du på efterfesten sen? Absolut. Jag missar det. Härligt. Och du har väl inte glömt att ladda ner mellanappen? Nej då. Ja, Kasper, jag tycker jag lämnar över till dig igen. Ja. Och då säger jag att det har blivit dags för nästa bidrag. Plats på scen för Kalmarunionen Reunion. Kom här, varsågod och sitt. Tack så du har. Hur är det? Jag har ont i ryggen. Jag satt och grävde hela förmiddagen. Hej, hur är det? Det är bra. Ja. Är det bra med er? Ja, det är fint. Ja, jag heter Salomon. Och jag heter Birger. Och satan, vad är det här i gurkan? Och Sörensson, när hittade jag i gammal grav? Då hade den sån här på Brunnsholmen, vart du då försökte ta isär. Hur kommer det sig att just ni ställer upp Christmas? Vi hade inget val, det var inte den som sa att vi måste göra det. Ja, Alexander. Alexander, det var han som gjorde fyndet. Det var han som hittade grav. Andra löker har gist i det här. Det andra krukor och hundar och sådana jävla anordningar. Och de kräkte säkert på den tiden. Alltså, tack i löfte alltså. Ja, det är nästan som det gör i just hand. Vill ni ha lite vatten? Nej! Nej, för skön, jag har lite vatten. Vill du ha en kaka då? Ja. Kakor är gott. Då får jag skära en stycke här. Ja. Hur är det? Vad är det bästa med smask? Utan till. Att sjunga utan till. Det bästa med smask är att det finns smask i jorden. Vi säger inte smaskar när vi gräver efter tiden. Vi drar upp de jävlarna så här. Kan ni sjunga er favoritlåt? Ja, ett, två, tre. Nästa viken! Då får jag aldrig gå! Ha ha! Ha ha! Bidrag nummer 5. Kalmar och Unionen, Reunion. Text och musik, Erik Josefsson och Jakob Gustafsson. Arrangemang, Johan Stertman. Plats på scen för Skandinav, igen. Tillbaka till en tid ännu. Vi var något vackert på spåret, men Sverige blev det svarta fåret. Av alla unioner här på jorden väljer jag dig, så ända in i Norden. Från högst upp i fjället till längst ner vid jorden höjer vi rösten och ropar slagorden. Kalmar unionen, reunion baby, vi gör ett nytt försök. Oh, Kalmar unionen, reunion baby, det här är inte någon spök. Förra gången gick det kanske lite snett, nu gör vi om, nu gör vi rätt. Kalmar unionen, reunion baby, vi gör ett nytt försök. Reunion baby, det här är inte en spök.
snälla. Ja, vilka är ni då? Ja, det är jag som är Dillbabs. Och det är jag som är Dillingfors. Det här är faktiskt ingen vanlig intervju. Nej. Okej, här kommer första frågan då. Första frågan. Bukett. Smask alltså. Hur kommer det sig att ni ställer upp i smask? Jag tänker ju på min barndom kopplat till den här frågan. Det var ju i köket där hemma som mamma tog hem en gös och stekte i smör. Och det var så jag kom in på det här. Sväng. Och kärlek. Och skärgård. Smaskgeneralen är bäst. Och vilka fina skor hon har. Smaskgeneralen är bäst. Och Lena smidigt hål en dag. Nej, det var inte... Ja, ikväll ska vi försöka vinna smask. Svensk sommar är fin att vara i. Om vi vill ha något i munnen ikväll, då skulle det vara lite dill i sådana fall. Det är det också. Men jag tycker också att man ska kolla på det andra hållet. Kan ni sjunga er absoluta favoritlåt som vi lyssnar på när ni har dill? Mm, vem är du, vem är jag? Ibland plus och minus och lycka i jord och sanna mina ord. Bidrag nummer 6. Vart är din gud då? Text och musik Martin Erstrand och Per Eriksson. Arrangemang Mattias Lind. Plats på scen för Dillbabs och Dill Lindfors featuring Dillharmonikerna. För när vi träffar släkt och vänner, ja då dukar vi ju fram en massa rätter som har funnits sedan Birger Jarl försvann. Ja, det har hovats och trålats, piltats och metats längs vår långa kust. Men när jag skulle laga till den själv, då mötte jag förlust. Sillen den har legat till sig och dragit i sin lag. Kräftorna har kokat i sitt spad. Fiskgratängen saknar något, men jag vet då inte vad. Plötsligt kom min farbror fram och sa: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag står i laga sildo. Då måste man ha dill på. Det har jag sett en bild på. Smörros och sillo. En redig kris med dillbo. Och en kök citron. Sedan jag tackade farbror för han var vis och nyttjade sin list. Och in i maten vi genast stoppade denna magiska gröna kvist. Aromerna de stack i höjden, det smakade som förr. Dillen fyllde mig med välbehag. Släkt och vänner samlades kring måltiden så dör. Sen dess jag frågar nästan varje dag: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg det laga sill och då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Panerad fisk med dillsås. En redig fisk med dill på. Och en kräm citron. Vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg ni laga sill och då måste det vara dill på. Vart är din dildo? Vart är din dildo?
Tack till Vart är din dill då? Och nu tänkte vi kolla återigen hur det går för vår smaskkommentator. Hur går det där uppe på balkongen? Aj, aj, aj. Aj, aj. Nej, men hur gick det? Hur gick det? Det är ingen fara. Okej. Aj. Är det helt säkert? Tror du att du kan fortsätta ikväll? Ja. Nej. Jag tror inte det. Aj, aj. Det är lugnt. Det är lugnt. Okej. Kan jag fortsätta här? Ja. Nej, jag känner inte att jag kan fortsätta här. Nej, faktiskt. Jag har så himla, himla ont. Och jag har bara en fråga till er. Kan ni ringa en ambulans? Jag tror tyvärr vi får vänta till pausen. Och med det så säger vi faktiskt plats på scen för saftkalas. Kom, kom. Hej! Hej, vilka är ni? Hej, Jussi Bettan. All of the great. Nu är det som så här. Vi ska ha på oss med. Nej! Fyra tur. Ja. Alla ska få komma till vår saftkalas. Ja. Kalas. Saft. Glitter. Ja. Ja. Mitt i en storstadsdjung. Där får ni göra. Ja! Just det, vi har glömt. Vi har lite kakor och vatten här. Är det vatten som ni känner er suga på? Okej. Vatten! Vatten! Vi vill ha saft. Saft! Sorry. Det går bra den här gången. Lotta Grape. Jag vaknar upp och känner en längtan. En längtan som man vill starta lagom till helgen. Det är så sug som man är med sig. Det enda som stillar
Vilka är ni? Vi är en kör. Ja, jag heter Mai Törn. Ja, fast vi är ju en kör. Mm, ja, lite kanske. Ni ska få göra en utmaning samtidigt som vi ställer frågorna. Jag skulle väldigt gärna vilja göra den själv faktiskt. Ja. Och vara i centrum lite grann. Hör du oss? Hur kommer det sig att just du står upp i smask? Smask i smask. Smask, smask. Ja, nej. Jag ska beskriva mig själv med fyra ord. Självklart då så är det stjärna. Också lite svårt när man hör på La Dolce Vita här. Ja, stjärna. Ja, jag vill leva La Dolce Vita. Ikväll ska vi försöka vinna smask. Yeah! Vad är det bästa med smask? Om jag har peppat inför smask? Absolut, absolut. I flera år faktiskt. Vad är det sista du gör innan du går upp på scenen ikväll? Jag hoppas ju framförallt att det är väldigt många som röstar på just mig. På mig och sen så hoppas jag på att vi vinner. Ja, det är väl det. Så se på mig och hör i ljus och mörker. Är jag där och aldrig lämnar jag dig. Ja, ja. Bidrag nummer 8. Min tur. Text och musik Simon Rubin och Lin Ivarsson. Arrangemang Simon Rubin. Plats på scen för Mai Törn. Ännu en fullsatt konsertkväll, men ingen lägger märke till mig. Att stå i bakgrundskören är inte min grej. Men i mina fantasier lever jag loppan längst fram på scen. Men det är alltid någon som publiken vill se mer. Men nu vågar jag kämpa mig fram, ta plats och visa vad jag kan. Jag ska inte längre.
Tack till min tur! Och det, kära publik, var kvällens alla bidrag. Vilket startfält vi har ikväll, va? Nu har det blivit dags för snabbgenomgången av kvällen. Just det. Och även den kommer framföras live. Är ni med? Låt oss ta det hela från början. Nej, bryt, hallå. Ja, men, vi var ju på gång nu, det är ju snabb genomgång. Ja, men inte av hela kvällen, Kasper. Det är bara bidragen. Det är bara bidragen. Ja, ni kan gå ut igen. Ja. Vi försöker en gång till. Nu har det blivit dags för snabb genomgången av kvällens tävlande bidrag. Och det kommer ske live. Håll i er, för nu går det undan.
tar vi en kort paus på cirka 20 minuter. Och glöm inte bort att rösta på ert favoritbidrag. Ni röstar genom att smsa texten Smask Malmö, mellanslag, bidraget startnummer till 72456. Och smset kostar 5 kronor. Och ni har väl inte glömt att ladda ner den fantastiska mellanappen. Årets storchans. Nej, årets storsatsning ska det vara. Precis. Så alltså, vi ses i akt 2. Hej så länge. Varmt välkomna tillbaka! Hoppas pausen har varit bra. Nu tycker jag att vi öppnar akt nummer 2 genom att välkomna in på scen Thea Lundbäck! Hej kära publik! Hoppas att ni har haft en fantastisk föreställning hittills. Jag heter Thea Lundbäck och är general för Smask i Malmö i år. Tack så jättemycket. Jag tycker vi ger orkestern och kören en stor applåd. Ni har gjort så mycket bra ikväll. Verkligen. Och Kasper och Filip, ni har gjort så mycket. Spännande. Nu är det så här, kära publik, att vi har fått in ett resultat. Och det första bidraget som har gått vidare i omgång 2 är... bidrag nummer 7, Saftkalas! Blir ni inte sugna på saftkalas tillsammans med Juicy Bettan och Lotta Grape? Vi kan garantera ett saftkalas med allihop. För det är nämligen så att direkt efter föreställningen så blir det efterfest för alla i produktionen, men även för alla er i publiken! Vilken bra övergång detta blev, Filip. Ja, den var riktigt saftig. Ja, föreställningen är slut och ridån går ner. Men du, det finns ju ingen ridå här.
Nej, det är faktiskt sant, men då får ni gå istället. Men nu är det så att tävlingen är ju inte över, så plats på scen för Saftkalas! Som alltid startar lagom till helgen. Det är ett stort sug som aldrig är med sig. Det enda som stillar är det du. Men inte vilken dryck som helst. Det tänder en åldersgräns. Vi vill dricka. Och nästa bidrag som har tagit sig till andra omgången är bidrag nummer 1, disco! Kasper, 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 Kasper! Jag har försökt ta det hela lite längre. Våra övergångar ska bli så bra det bara kan bli. Men du, Filip. Och jag trodde du sa skrisko. Ja, disco. Oj, nu blir de arga på mig här. Man kan säga att du är ute på lite hållis kanske. Ja, men. Kasper. Nej, du får ta det här. Ja. Och jag som hade slipat på detta. Nu hinner jag inte med någon snygg övergång. Tiden skenade ju iväg. Men plats på scen för disco! Mm.
konstigt, jag känner mig låg. Jobbar varje dag från 7 till 5. Tänker när får vi gå hem. Vi har hittat någonting som är bättre än swing, som ger vardagen extra bling. Det är disco som ger livet extra glans. Disco sätter oss alla i trans. Disco ger livet mening igen. Nu vill vi aldrig gå hem. Vad var det som hände nyss? Kändes bra nästan som en första kyss. Känner mig ju ganska brädad. Kanske borde vara mer städad. Jobbar varje dag från 7 till 5. Tänker när får vi gå hem. Vi har hittat någonting som är bättre än swing, som ger vardag. Extra glans. Disco sätter oss alla i trans. Disco ger livet mening igen. Nu vill vi aldrig gå hem. Disco som att hela världen försvinner. Disco som att alla stjärnorna brinner. Disco ger livet mening igen. Nu vill vi aldrig gå hem. Tack till Disco! Det tredje bidraget som har gått vidare till omgång 2 är... bidrag nummer 8, Min tur! Du, Filip, jag tycker att alla på scen verkligen har briljerat ikväll. Inte minst artisterna. Men även du och jag har ju fått briljera lite. Ja. Kvällen, jag tror inte den hade kunnat fortgå utan oss. Nej. Det hade börjat så fint med overtyren. Men sen då? Artisterna hade inte vetat när de skulle komma in. Orkestern hade inte hunnit vända blad. Allt möjligt hade kunnat gå fel. Ja, alltså... dansarna hade sträckt sig, följespottarna hade släckt sig, producenten hade knäckt sig och budgeten hade spräckt sig. Nej, jag tror inte allt det där hade nog inte hänt. Men kvällen hade nog inte varit lika glittrig utan oss. Nej, det är sant. Nej, nu ska inte vi stå här och fjäska mer. Nu tycker jag vi är plats åt nästa artist istället. Ja, förlåt mig. Nu är det alltså min tur. Nej, men jag sa ju att vi inte skulle... vi ska inte fjäska mer. Nej, men det är min tur... bidraget. Jag såg bidraget. Mina damer och herrar, min tur. Ännu en fullsatt konsertkväll. Men ingen lägger märke till mig. Att stå i bakgrundskören är inte min grej. Men i mina fantasier
scen. Men det är ändå någon som publiken vill se mer. Men nu vågar jag kämpa mig fram, ta plats och visa vad jag kan. För nu är det min tur att få stå längst fram på scen. Jag ska fronta på turnén. Nu är det min tur att glänsa i glitter och glamour. Mina drömmar har slått in. Jag har fått sjunga solo, hängt med bandet och sjungit ut. Men det är ej tillräckligt, för jag vill ha mer. Livet är kort, ska ej slösas bort. Jag vill vara bort där bak. Jag ska inte längre du-bi-du-bi-du-bi-dä. Jag ska från och med nu stå längst fram. Nej, det är min tur att få stå längst fram på scen. Jag ska fronta på turnén. Stort tack till Min tur. Och det sista bidraget som nu har tagit sig till andra omgången är bidrag nummer 6. Vart är din dildo? Dill. Och en annan krydda är ju rosmarin. Och marin kan man hitta ute till havs. Och ute till havs jobbar många fiskare. Och en fisk som dessa fiskare fiskar upp, det är ju lutfisken. Och snart lutar det åt påskhögtiden. Och då är det ju påskbord som gäller. Och en tradition på påskbordet, det är ju förstås sillen. Och sillen ska naturligtvis vara inlagd, exempelvis i dill. Ja men du, Filip, nu får det vara slut på inlägget. Ja. Plats på scen till Vart är din dildo? För när vi träffar släkt och vänner, ja då dukar vi ju fram en massa rätter som har funnits sedan Birger Jarl försvann. Ja, det har hovats och trollats, pimplats och metats längs vår långa kust. Men när jag skulle logga till den själv, då mötte jag förlust. Sillen den har legat till sig och dragit i sitt spad. Kräftorna har kokat i sin lag. Fisketingen saknar något, men jag vet då inte vad. Plötsligt kom min farbror fram och sa: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg det laga sill och då måste det vara dildo. Det har jag sett en bild på. Smör och ost och sill och en redig kvist med dill på. Och en klämsig tung.
innan jag tackade farbror för han var vis och nyttjade sin list. Och ner i maten vi genast stoppade denna magiska gröna kvist. Aromerna de stack i höjden, det smakade som förr. Dillen fyllde mig med välbehag. Släkt och vänner samlades kring måltidens odör. Sen dess jag frågar nästan varje dag: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill och då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Panerad fisk med dillsås, en redig kvist med dill på och en glömsk tro. Vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill och då måste det vara dill på. Vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill och då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Smör och ost och sill och en redig kvist med dill på. Och en kan sitta. Tack till Vart är din dill då? Och jag tycker vi ger en varm applåd till kvällens alla bidrag. Och nu är det så här att det har blivit dags för jurygrupperna att än en gång gå och överlägga. Och då kan ni följa efter Miriam som står och vinkar där. Så goodbye till er. Och ni i publiken får än en gång rösta på ert favoritbidrag. Och ni gör som följande att ni skickar ett sms med texten Smask Malmö mellanslag bidragets startnummer till 72456. Bidragen behåller samma startnummer som innan paus. Och du, Filip, nu är det så att det har ju blivit dags för mellanakten. Men du Kasper, innan dess skulle jag bara vilja ta upp en grej. Det är nämligen så att vi har fått en hel del klagomål från publiken gällande mellanappen. Ja, det verkar ju som att vi har varit lite otydliga mot er. Många tänkte ju säkert att appen finns i App Store eller Google Play, men den finns ju självklart på Musikhögskolan i Malmös hemsida. Just det. Och för att hitta appen så går ni in på www.mhm.lu.se. Sen klickar ni på evenemang och efter det klickar ni på konserter. Sen scrollar ni längst ner på sidan. Där kommer ni hitta ett litet telefonnummer. Då lyfter ni luren och ringer detta nummer. Då blir ni kopplade till Susanna i receptionen. Hon jobbar mellan 8 och 16 på vardagar, men på fredagar går hon hem runt 2. Så se till att ringa i god tid. Ja, nu är det ju lördag kväll och hon har gått för helgen tyvärr, men ja. Ni får försöka komma fram helt enkelt. När ni väl kommer fram så kommer Susanna tala om för er att ni ska göra ett ärende i helpdesk. Helpdesk är ett litet verktyg vi använder på skolan när vi vill ha när vi vill lösa våra problem, ska det vara. Just det. Och helpdesk kommer sen skicka ut ett mejl efter cirka 3-4 veckor. Där kommer ni hitta en länk till appen. Om ni har tur vill säga. Ja, precis. Ursäkta att vi var lite otydliga. Men nu så tänkte vi bara visa hur den här appen fungerar innan mellanakten startar. Kan vi få in en telefon? Thank you.
när det är jobb och kaffe så kommer jag igång något. Tack så mycket. Tack. Oj, så ja, sådär. Så, här ser vi huvudmenyn på Mellanappen, årets storchansning, satsning. Här kan ni följa hur det går i röstningen. Ni kan kolla in Green Room, ni kan kolla in musik, ni kan kolla in experten, eller ni kan bara läsa mer om smask. Vi kan ju till och med gå in och se redovisningen av årets budget. Nej, nej, det kanske vi inte ska göra just nu, kanske inför publiken. Nej. Jag skulle vilja kolla in experten istället. Det kan vi göra. Då säger vi välkommen in på scen till Dr. Kim, fångad av Stormbundschlager. Syssling till Thomas Gesson, halvbristning till den store Christer Björkman. Kim har medverkat till Melodifestivalen ett flertal gånger och varit den som blåst upp alla ballonger. Och i år har Kim varit ansvarig för Melodifestivalens motsvarighet till Mellanappen. Och vi kan ju alla läsa i Expressen hur det har gått för det. Kim har... Jakob, det är en väldigt lång titel. Det är helt kort här, du får slå in igen. En gång till. Och Kim har även varit naken på Sergels torg. Jakob... Det var den hela. Den var ju, tiden har ju runnit nu iväg med den här titeln. Vi får nu säga tack till Kim. En stor applåd. Tack! Ja, okej, Kasper. Ska vi gå på musik istället kanske? Ja, men det känns relevant. Ja, det tycker jag. Det gör vi. Det här är inte musikkategorin. Ja. Nej, det verkar vara någon ad istället. Ad? Är du trött på att leta efter dina köksredskap? Eller är de för slitna för att användas? Låt dem vara, för nu är den här köksappen. Appen med alla köksredskap samlade och digitaliserade så att du med ett enkelt klick kan använda dig av just det redskap du behöver. Välj mellan kryddkärl, kniv, värmeunderlägg och mycket mer. För endast 99 kronor i månaden får du över 80 olika köksredskap du inte ens visste du behövde. Köksappen. Påbörja din prenumeration idag så får du utan extra kostnad en ugnstermometer. Köksappen. Redskapta för dig. Finns nu även för iPad. Ja, okej. Okay. Okej, okay, vi går väl in på musikmenyn igen då. Nej, men se där. Men, oj. Men Filip, de här artisterna... Vad har de med smask att göra egentligen? Ja, Kasper, det ska jag förklara för dig och för er. Det är nämligen så att när ni trycker på en artist så kommer ni få se hur det hade sett ut ifall just artisten här vore med i smask. Mm-hmm. Men, ja, men vi testar väl att ta honom då? Ja, vad ska vi ta? Ja, Earth, Wind and Fire kanske? Ja. Filip, var det där verkligen Earth, Wind and Fire? Det måste ju bli en dyr faktura med tanke på budgeten. Ja. Men, vi går raskt vidare tycker jag. Vi kanske kan ta Frank Sinatra. Ja, det gör vi. Thank you.
Ja, det där var ju fint. Men du, när jag tittar här på artistlistan så ser jag att namn Charlotte Kalla har väl inte haft en musikkarriär, eller? Hon är väl skidåkare? Ja, det kanske är någon bugg. Ja, men vi får väl testa och klicka. Ja, vi testar. Ja. Det där var kanske lite märkligt. Ja. Eller? Ett stickspår helt enkelt. Ja. Men vi går väl vidare. Whitney Houston vill jag ju jättegärna höra. Ja. Det är en gammal favorit för mig. Härligt. Och jag tackar er, tack för detta pris som jag håller. Fast det gick bra med hennes tå. Ja, men Kasper, det här är ju bara på låtsas, förstår du väl? Det är väl det är ju en app, ja, detta. Men det såg ju så verkligt ut. Ja. Nej, nu får vi börja avrunda det här så vi inte drar ut på tiden för mycket. Ja, men vi har ju ditt favoritband kvar. Det kan vi inte glömma. Ja, vi har Thin Lizzy kvar. Ja, men precis. Ja, men de måste vi ta. Det gör vi. Det gör vi. Borgen den är slut. Och borgen den är slut. Hur ska vi nu stå ut? Hur ska vi nu stå ut? Och borgen den är slut. Och borgen den är slut. Och mjölken har gått ut. Och mjölken har gått ut. Har du någon borgen? Har du någon borgen? Har du någon borgen? Lägger dig 500 spänn för borgen. Har du någon borgen? Ja, men Kasper, nu måste vi börja avrunda det här, tycker jag. Ja, men först så vill jag väldigt gärna inkludera er i publiken i valet. Ja. Är det någon artist ni vill höra? Ranelid. Björn? Finns han med på listan? Nej, jag kan inte se honom. Nej, men vi tar Katy Perry istället. Ja, det gör vi. Sätt på din ugn på max. Den kommer strax. Snart är det dags. Slajsa pizzan med sax. Bagaren sträck till. Wow, Kasper. Men ska bli. Ja, innan vi stänger ner appen så måste vi bara kolla hur röstningen ligger till. Är ni med, publiken? Nu ska vi se vem som leder Smask 2019! Och nej.
Har du svårt att låta bli kakburken? Okej, jag kör först. Nu är den här. Appen. Appen som låter dig ha kakan men inte äta den. För endast 179 kronor i månaden är små. Jag kan skriva färden. Så. Ah, nu tycker jag vi klickar på röstningen. Ja, okej då. Är du med? Kan vi få lite spännande musik från orkestern? Jävla skit, app har sabbat min orkester. Förlåt. Fixa det. Förlåt Jakob. Vi ordnar in en brassdoktor på direkten. Det finns inga brassdoktorer. Jo Jakob, nu när ni stod här och konverserade så fint. Så ringde jag faktiskt efter en brassdoktor och doktorn är på väg nu. Kommer in när som helst. Borde verkligen komma in nu. Åh, vilken tur. Ursäkta att det brast. Vi samlar ihop korten här lite. Ja, lite snabbt. Ja. Funkar det att köra nu, Jakob? Vilken tur har du? Har du nu rätt kort framme? Jag tror jag har rätt kort. Stämmer det med mina? Ja, men vi har ju samma färg i alla fall. Ja. Okay, men vi försöker gå vidare då. Ja. Okej, okay, förlåt. Ja, kan jag få en trumvirvel? Mina damer och herrar, årets vinnare av Smask 2019 är... Jag vill ha kaffe! Ingen slaskig frappe, ingen utspänd cappuccino. Sådana trendiga, så det vill jag inte ha. Det ska vara kaffe. Var är mitt kaffe? Ingen vibren mocka, smakar som en socka. Det finns bara en sock som är bra, som är något att ha. Det är kaffe som jag vill ha. Ur vägen, här kommer jag. Jag måste. Slaskig frappe, ingen utspätt cappuccino. Sådana trendiga som det vill jag inte ha. Det ska vara kaffe. Var är mitt kaffe? Ingen vibren mocka, smakar som en socka. Det finns bara en sort som är bra, som är något att ha. Det är kaffe som jag vill ha. Kaffe ska skrivas, dokument ska rivas. Vi berövas vår kaffestund som arbetsplats. Jag vet vad man ska ta.
socka. Det finns bara en sort som är bra, som är något att ha. Det är kaffe som jag vill ha. Vi vet vad som är bra, som är något att ha. Det är kaffe som vi vill ha. Kaffe! Tusen tack för ikväll! Vi ses nästa år! Stopp, stopp, stopp! Hallå! Stopp! Vad håller ni på med? Vad håller ni på med? Showen är inte slut än. Jurygrupperna står ju här ute redo att presentera sina resultat. Jag måste ha blandat ihop korten när jag tappar dem. Ni måste skärpa er. Den här showen håller på att bli en katastrof. Kolla bara på backdropen. Det måste vara droppen. Här har ni det rätta manuskortet. Gör tack. Om och gör det. Ja. Alla kan gå backstage. Ja, gå. Ja. Förlåt verkligen för detta lilla missförstånd. Vi får dra ett streck över det, tror jag. Ja, vi tar om det. Det vi precis hörde var alltså förra årets vinnare. Jag vill ha kaffe. En varm applåd till dem. Och nu skulle vi återigen vilja välkomna in på scen årets general, Thea Lundbäck. Hej! Alltså jag hade skrivit ihop ett tal och jag kände inte att jag riktigt kan prata. Men jag är så lättad och glad över att vi äntligen är här. Och jag har... Jag vet inte. Jag har levt i den här smaskbubblan sen i september. Och det känns så himla roligt att äntligen få stå här och visa upp det som vi har kämpat för så himla länge. Och jag hade ju aldrig klarat det här utan min fantastiska styrelse som kommer in på scenen här. Är vi inte fler? Okej. Okay. Louise? Kanske? Jakob Gustafsson, är han här någonstans? Nej. Men vi kör på. Alla kan inte ha koll på allt. Det här är i alla fall Jakob, Sonja och Louise. I styrelsen ingår också Jakob Gustafsson och Linn Ivarsson. Och jag vill tacka er så himla mycket för allt jobb. Och jag vill framförallt tacka Malin som just nu sitter och skriver röster där bak någonstans i mörkret. Som har gjort ett jättestort jobb för att den här föreställningen ska gå ihop. Tack så jättemycket! Här kommer de! Och så vill vi ha lite blommor kanske? Alltså. Tack så jättemycket för att ni är här ikväll och tack så jättemycket till alla tekniker på Malmö Live och alla ni i publiken. Tack så jättemycket. Vilken tur att vi har Thea som styrde upp det här lilla misstaget. Men nu, kära publik, är det dags för det vi alla väntat på. Vi har ett resultat! Och vi börjar med att presentera jurygruppernas poäng. Först upp på scen är barnjuryn. Yes, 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 yes. Den består av Molly Hallbäck, Hanna Eklund Vandenglind, Maiken Lennerberg och Alma Pinero.
poäng får bidrag nummer 6. Poäng får bidrag nummer 7. 7. Motivering. Det var action på scen. De fångade publiken. Man blev glad av att se dem. 12 poäng denna kväll av Bonjour får bidrag nummer 1. Tack så mycket. Tack. Tack. Och jurygrupp nummer 2 är kompositionsjuryn. Den består av Staffan Storm, Anders Hallbäck, Erik Berndalen och Anna Edström. Och tack så mycket för en fantastisk kväll, kompositörerna, orkestern, kören och hela allihopa. Vi i kompositionsjuryn skulle vilja presentera våra poäng. 8 poäng går till bidrag nummer 8. Tio poäng ger vi till bidrag nummer 1. 12-poängare och den har motiveringen. En välbalanserad musikalisk anrättning med alla ingredienser på plats i rätt proportioner. En västindisk gryta med svensk touch presenteras med både humor och fiskness. Delikat nummer 6. Tack så mycket. Och jurygrupp nummer 3, det är lärare från Musikhögskolan som består av Anna-Lena Tideman, Sixten Nordström, Mattias Frisk och Cecilia Salazar Irengård. Tidigare jurymedlemmar brukade börja med att utdela 100 poäng till orkestern och kören, och det gör vi också. För övrigt, 8 poäng för bidrag nummer 8. 10 poäng för bidrag nummer 1. Och sen fick vi höra en riktig slager i gammal hederlig stil. Tore Skogman kunde ha skrivit och sjungit den. Och det är inte dillbildning. Nummer sex. Tack så mycket. Och nu kommer jurygrupp 4, Smaskrävarna, som består av Patrik Norman, Herman Arnesson, Isabel Julin och Miriam Hjalmarsson. Ja, tack så mycket. Vi är inte alls nervösa, men det ska gå snabbt, annars blir generalen arg. Det vet vi, för vi är smaskrävar. Och vi kör snabbt här. Så vi ser. Jag vill rätt pappa uppe. 8 poäng. Bidrag nummer 8. 10 poäng får då bidrag nummer 1. Nu kör vi här. Byte där. Och då ska vi ha en liten motivering här.
Ja, som vi som smaskgrävar då ska vara i mitten. Ja, okej, det ska vara i mitten. Det ska vara i mitten där. Då vet vi att det är viktigt att både hova in publikröster och smörsteka juryn lite grann. Och för att lyckas med ett succénummer, följ vårt bete. Kan man få lite kompmusik? Nej, vi skiter det. Var lagom seriös. Åla dig gärna fram på scen. Nätverka gärna bakom scen. Och se till att få någon på kroken på efterfesten. Och detta har ju då bidrag nummer 6 lyckats med. Så 12 poäng till bidrag nummer 6. Bara min del då. Tack så mycket. Tack så mycket, smaskrävarna. Nu välkomnar vi upp på scen jurygrupp nummer 5, Kulturcentrum Skåne, som består av Anna Emgård Olsson, Kiki Kärnli, Fredrik Lane och Iris Ekholm. God afton allihopa. Vilken fantastisk kväll, eller hur? Och, ja, jag tar det. Okej, jag tar det. Ja, helt otroligt. Vilken orkester, va? Och vilken publik! Och vilka, ja, inte glittriga men fantastiska, kom fram och se er, som man sa i byn där jag kom ifrån. Kom fram och se. Ja. Men i alla fall, nu kommer vi till poängerna. Ja. Och? 8 poäng för bidrag nummer 7. Håll i hatten. 10 poäng för bidrag nummer 1. Så har du det. Ja, okej, då pratar jag igen. Och så kommer vi till 12 poäng. Att kunna glittra utan glitter och skapa massivt fnitter med fantastisk koreografi som lyfter er melodi till oanade höjder, ops, 2 oktavsteg, ger publiken himmelska fröjder. Slager ska ju vara rak och utan hopp. Gärna med en dillnippa ekivåk. Vi är och nöjder. Melodi nummer 6 får 12 poäng. Ja. Då går vi. Tack så mycket. Och nästa jurygrupp är studentkårer i Lund, bestående av Jakob Bratthaft Tideman, Gustav Landgren, Adam Brorsson och Elsa Olsson. Utav de 40 000 studenter som pluggar i Lund så ska alltså alla vi 4 representera dem. Vi gick lite in med tanken att vi skulle få ge 10 000 poäng var då. Men vi är väldigt glada ändå, verkligen. Ja, nu ska ju faktiskt inte detta handla om oss. Utan vi vill rikta ett jättetack till alla som har gjort den här fantastiska showen. Och med det sagt så vill vi dela ut våra poäng. Förstå, 8 poäng går till bidrag nummer 8. 10 poäng går till bidrag nummer 1.
Motivering. Som representanter för Lunds studentliv, där spexet står i fokus, vill vi självklart slå ett slag för en låt med bra story. Andra viktiga ingredienser är kryddiga ordvitsar, smakstarka karaktärer och ett riktigt bra gung i både musik och dans. Bra rekvisita och en och annan saxofondrill. Således går vår 12:a till bidrag nummer 6. Var är min dildo? Tack så mycket till studentkårer i Lund. Nu har det blivit dags för den 7:e jurygruppen. Och det är vår fantastiska kör och orkester. Resultatet presenteras av Jakob Aspenström, kvällens dirigent. Ja, vi i orkestern har ju umgåtts med de här låtarna ända sedan i måndags. Och de är ju alla som våra barn. Så ja, alla betyder väldigt mycket för oss. Men precis som föräldrar så har ju även vi i orkestern våra favoriter. Och jag har poängen här. 8 poäng får bidrag nummer 8. Tio poäng får bidrag nummer 6. Och sen har vi en 12 poäng också. Från den första dagen klingade denna låt fantastiskt. Ett glasklart arrangemang med tydliga insatser. Alla i orkestern förstod vad de skulle göra och vad de gjorde. Och det uppskattar vi när vi spelar. Särskilt en sektion kände sig nog särskilt uppvaktade. Ni vet vilka ni är. Kan man inte få en vibrasläpp? Jajamän. Ja, den här låten spelade av sig själv. Man kan säga att det gick som en dans. Och dans är ju lite intressant, för det finns ju i den här låtens titel. Så 12 poäng går till nummer 1. En extra varm applåd till alla kvällens jurygrupper. Men nu, kära publik, återstår det ju bara en grupp kvar. Och det är den största gruppen av dem alla. Nämligen publiken! Kan ni komma upp på scen? Nej, det blir lite för rörigt. Vi gör det på det traditionella sättet istället. Ett kuvert, kanske? Det är på väg. Ta det lugnt. Sitt kvar. Njut. Ja, Kasper. Hur har kvällen varit tycker du? Ja, den har varit fantastisk skulle jag säga. Härligt. Vad vill ni höra mer för kallprat medan vi väntar på kuvertet? Men du är ju från Göteborg, Filip. Du är väl bra på det där? Ja.
Nej, jag har faktiskt inte förberett något mer. Jag tycker vi har haft nog med skämt den här kvällen. Ja. Nej. Nej. Vi väntar spänt på ett guldkuvert. Här kommer Miriam med kuvertet. Åh, oh, vi kör det digitala sättet istället. Vi har inte hunnit fixa ett kuvert. Men vill ni läsa? Ja. Då har ju de dubbla poäng, kan du säga. Från publiken. Publikens röster ger alltså dubbla poäng. Så eran 8 poängare blir hela 16 poäng och så vidare. Och så vidare. Och så vidare. Okay. Vill du säga? Eller ska jag säga? Okej, jag tar det här. Jag har ju då varit general innan och det är skönt. Och nu är jag lite comeback som röstningskort här. Då är vi så här. 16 poäng går alltså till bidrag nummer 7. Och publikens 10, så då blir 20 poäng, går till bidrag nummer 1. Och så har vi då den låten som ni i publiken tyckte var allra bäst. Jag har ingen motivering, men ni tyckte helt enkelt att det var allra bäst. Den får 24 poäng och den går till bidrag nummer 6. Och det betyder att vi har en vinnare av Smask 2019! Ja! Bidrag nummer 6. Vart är din dill då? Kan vi få in vinnarbidraget på scen? Håll i applåderna, håll i applåderna! Ja, när vi träffar släkt och vänner, ja, då bukar vi ju fram en liten rätt som har funnits sedan Birger Jarl försvann. Och det har lovat att trådas biplats som hittats längs vår långa kust. Men när jag skulle laga till den själv, då mötte jag förlust. Sillen den har legat till sig och dragit i sin lag full av, nej, i sin spad, just det. Fisket ingen saknar något, men jag vet inte vad. Plötsligt kom min farbror fram och sa: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill om. Då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Smör, ost och sill om. En redig kvist med dill på. Och en kvätt i frukt. Sedan jag tackade farbror för han var vis och nyttjade sin list. Och in i maten jag genast stoppade denna magiska gröna kvist. Aromerna de stack i höjden, det smakade som förr. Dillen fyllde mig med välbehag. Släkt och vänner samlade skrim och tiden sodda. Sen dess jag frågar nästan varje dag: vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill om. Då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Panerad fisk med dill så. En redig fisk med dill på. Och en kärn citron. Vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill om. Då måste det vara dill på. Vart är din dildo? Vart är din dildo? Jag såg dig laga sill om. Då måste det vara dill på. Det har jag sett en bild på. Smör, ost och sill om. En redig kvist med dill på. Och inte sitt rum. Och en hel citron! Tusen tack! Bra! Bra! Oj, oj. Stort grattis till Vart är din dill, Dan?
Tack. Och även ett stort grattis till andra platsen, Disco. Dessa bidrag får åka till Stockholm och tävla i den stora riksfinalen senare i vår. Men kvällen är ju inte slut än, för nu ska vi alla på efterfest. Och nu vill vi bara säga ett extra tack till Malmö Live, Ljud och Ljus, Grafik och Teknik, Smaskstyrelsen, alla som har arbetat med denna produktionen, juryvärlden, orkestern och självklart publiken! Ha det så bra, så ses vi ute på efterfesten! Woo! Mask med en nåna skräll. Bidragen är klara, vi ska slagen nu bevara. Smask, en lyckad slagerkväll. En lyckad slagerkväll.